och inte för fort i första kurvan, och det är nu riktigt nära. Villa gör det bättre i första kurvan. Och trycker på Coronel i första kurvan. Och trycker på Coronel nu. Kommer upp i sidan. Ja, Coronel får en sladd. Kan Villa ta det här nu? Jag tror det. Ja då. Men Coronel kommer inte upp och de klättrar på varandra. Oj, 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 oj. Yva Müller är den stora segraren. Det börjar med att Villa stöter till Coronel bakifrån. En liten touch. Sätter honom lite ur spel. Kommer upp vid sidan. Och Coronel blir nog lite irriterad för det och ska svara. Och då stöter de samman. Och då flyger Coronel upp i luften lite grann och trycker till Villa. Man tappar kontrollen just då. Och ja, vad ska man säga? Det är synd om de båda, för de hade båda ville haft en seger självklart. Vill ha aldrig vunnit vid WTCC Coronel en gång. Mikkelis aldrig vunnit heller. Och låg ju trea, men tappade Yva Müller. Yva Müller hade makalös tur där. Får vi repris igen här då? Ja, vad ska man säga? Coronel, han är ju uppe lite grann, men han åker ju på Villa där. Och bakhjulet då lyfter upp och det är irriterade miner, jag förstår det. De håller på och reder ut den här incidenten. Det var ju Villa som började trycka på bakifrån. Nu får vi repriset igen. Villa här då. En liten, två små, tre kanske små stötar. Men det gör att han kommer, sätter honom lite ur spel och Coronel här. Ja, han var inte långt uppe Coronel, utan det var en ganska hård satsning in i hjulet tycker jag från Coronels sida. Och där hade ju Van Müller makalös tur. Ja, Coronel kommer ju hävda att han var påkörd bakifrån av Villa i kurvan innan. Pro-teamet är ju